Han kom kasten till Anders. Bra kast! Välkomna! Idag ska vi spela hook. Ett poäng per hål, förutom 18. Det är värt 3 poäng. Sen har vi även en utmaning på hål 16. 5 bollar var. Närmast hål får ett bonuspoäng. Den kan vara viktig. Det kan. Men nu kör vi då! Den och den. Asken. Och det heter jag och Jörgen då. Ja, okay. Ja. Gott, bra Jörgen. Nu kör vi då. Ja. Pelle, han är väldigt, väldigt sugen på vinnartröjan nu. Det är mer eller mindre skandal att han inte har någon, men jag har hela vägen full. Men vi får se hur det går idag. Han har ju fuskat med allting. Han har tagit in Jörgen, som har 2 i handicap. Tydligen hade han 9. Och masken fick 9 också, eller vad var det? Fast du har 20. 23. Ja, 23, ja. Så det här kommer bli en intressant match. Nu kör vi! Masken, vad är du bäst på? Jag är inte riktigt bra på någonting, men är det någonting som är bättre än annat så tror jag det är närspelet. Så jag är grym på pegga. Grym på pegga, ja. jag får alltid skit för det, hur jag peggar. Tickar ni på mig där lite? Men du kan ju inte sätta den ner så liksom. Ja, lite amatörmässigt. Ja, lite amatörmässigt, där får jag lite ibland för. Men den funkar. Ja, den funkar, ja. Är det det som var amatörpeggning, Jörgen? Ja, de säger det. Ja, vi ska nog jobba på det lite. Ja. Du hade ju rätt mycket spin i dina wedge och på range. Ja, det vill jag ha. Ja, häftigt. Jag jobbar ju mycket med spin. Ja. Jag har lite problem på hemmabanan för att jag får inte spela om det är torrt ut. Nej, just det. Brandrisk. Just det. Är det svagheter då att ha för mycket spin? Nej, jag tycker inte. Mina polare brukar tycka att det är en jävla svaghet för jag kan spinna bort det från flaggen många gånger. Men jag tycker att det ser coolt ut. Så. Ja, det enda man kan säga nu är att den ligger inte bra om vi inte hittar den. Hur är det med tävlingsinstinkten? Hur dåliga förlorare är ni? En skala 1-10. 8-9, så. Jag är ingen bra förlorare. Du är mer van att förlora. Så. Ja, jag håller mig på 7. Jag blev det med åren, tror jag. Jag blev lite sådär. Alltså, du börjar bli bättre. Ja, bättre kan man säga. Liksom, man bara accepterar det. Men det är ju skönt för dig, Pelle, att veta då att det blir bättre. Ja, exakt. Du är ju inte där än. Du har sett en dålig sida. Nej, jag är en katastrof. Än så länge här. Alltså. Ja. Ja, det ser ju bättre ut än vad du gjorde för ett tag sedan, men det ser fortfarande inte så bra ut för oss. Man kan säga så här, alla vi som är uppe på green ligger på samma antal slag. Jörgen har ju slagit ett mer, men han har ju ett slag. Nu kör vi bara. Den som går i, den vinner hålet. Såja! Nej, men gick han i! Det är väl en bollsport? Ja, exakt. Det går ju inte att köra den här crossfit-stilen som de kör. Ändå är Jörgen van med sina vita små bollar. Har du något speciellt sådär att det finns några som ni spelar ofta mot och det blir lite extra? Ja, jag har ju ett golfgäng. Vi spelar ju gärna ihop. 2 mina gamla hockeypolare, Ove Molin och Niklas Hjellstedt. Alltid samma lag och alltid samma tugg. Och alltid grinigt efteråt. Tänkte säga att jag vet ju någon där som kanske skulle säga 11 på den här dåliga förlorarskalan. Ja, du tänker på Ove Molin. Ja, men precis. Det är nog världens sämsta förlorare. För det har ingen betydelse. Förloraren så är det fel på reglerna. Fel på allt. Fel på allt, ja. Finns alltid någonting att skylla på, brukar han säga. Nu är vi då på hål nummer 10. Men nu har vi ett lite halvtajt utslag här. Lite vatten där framme. Men från kant till kant är det rätt brett, Jocke. Kändisgolf, är något vi spelar mycket? Har vi någon kändis som är värst att spela? Kan jag inte hänga ut Ove Molin igen? Igen, nej. Ja, vad känsla är den? Och det var inte 8, det var 9 faktiskt. Grymt slag. Jag har ju faktiskt spelat med Bill Clinton. Det är ju kändis får man ju säga. Jag spelade med en president, det var rätt häftigt ju. Vad ska man säga till han liksom? Och då var det ju, ja, Mr. President hälsar ju då. Bra slag, nice shot, Mr. Ja. President. Och efter 4 hål tänkte man bara, det här kommer inte gå i 18 hål alltså. Så man smög in. Nice bill. Och det gick bra ju, så det var lugnt. Ja, det gjorde jag. Man var ju så nervös där, bara hjärtat så här. Undrar om det händer någonting nu liksom. Det är helt otroligt. Nej, men tack Jocke! Det är så jävla osportsligt är det! Ja, Pelle gnällde ju lite där, men det var ju så att det var lite lera på bollen. Det kan jag avslöja att så dålig är han inte med wedgen så att han slår den 40 meter för långt. Men varje gång det kommer hända idag kommer jag njuta något otroligt mycket. Men jag kan säga att rundan tog rätt lång tid. Alltså. Men sen när vi kom till green, missar han putten, då puttar han ju om. Han var ju inte riktigt nöjd med hur de har läst linjen och sådär va. Men det är kort då. För jävligt, det måste ju tillboll.
sovet. Nej. Ja, det är bättre. Ja, det var bättre. Ja, men det var en upplevelse. Så han, nej, putta igen. Och så missar han ju kanske en andra, tredje, fjärde gång var liksom så. Nej, nej, jag kör. Jag tar en till. Ja. Ni såg inte till han då? Nej, vi ser. Vi höll en lite låg profil. Ja. Om inte Pelle hade lurat dig från tid där så hade ju du gjort 3 netto 2. Då hade vi varit nu. Ja, det är sant. Definitivt. Golfresa. Något favoritland kanske? Skottland gillar jag. Det är i och för sig väldigt svårt tycker jag. Blåser väldigt mycket. Och, där fick man inte använda vätsarna heller. För där sa ju Ove Molin till mig att jag måste rulla in. Och han lyssnade du på? Ja, helt fantastiskt. Favoritgolfspelare? Ove Molin. Nej. Jaha, hål 11, par 4 hål. Vad har du för golfklubba i handen? Jag har fått låna en hybrid. Ja, det har du, ja. Det är inte så häftigt egentligen. Nej, det är inte. Nej. Favoritklubba i bagen? Järn 8. Järn 8? Intressant. Det kan ju bli en full fråga. Det kommer ju bita en arsel. Ja, det gör det alltid på något sätt. Klipper in. Nu kommer järnåttan här. Oj, ja, den försvann. Men nu ser du faktiskt återigen otroligt bra ut. Ja, riktigt bra. Vi har omringat pinnen och grabbarna är en i vatten och så har det bunker och så slår Jocke över grin nästan. Och så, där, så turen kommer inte kunna hålla hela vägen, det känns det inte som. Nej, inte en chans. Alltså. Nej, så vi tror lika efter 3 hål tror jag. Nu kör vi. Bra, Pelle! Bra läst, Jörgen! Ja, bra. Som vi sa innan då, vi trodde på lika efter 3 hål. Och det står det ju nu. Ja, men det är bra. Ja, det är bra, killar. Bettar ni inte när ni är ute och spelar någonting? Det är inte min styrka, det här. Och betta, eller? Och att vinna bettet. Ja. Fikan, lunchen efter, middag efter. Beroende på vem man spelar med. Ja, vem man spelar med det lite. Men vi är i alla fall överens om att det alltid är roligare att spela om någonting. Absolut. Ja, absolut. Nu gör jag som chefen säger. Chefen säger slå järn 9. Fantastiskt bra. Om han missar lite vänster, då når han skogen. Om han sen missar höger så är det ju vattnet. Nu kommer vi till det här med att vara lite smart på banan. Men det löser han ju. Idrottsskador, är det något ni känner av när ni spelar golf? Ja, det är när man har sänkt någon putt och när man står upp med klubban och jublar. Det är lite ont axeln. Så att annars går det bra. Pingis var en ganska fysisk sport så det är lätt att få skador så. Ja, det är ju det. Ja. Alltså, eftersom det är lite monotont. Ja. Det är mer för slitningsskador. För annars pucklar vi inte så mycket på varandra. Det är därför vi ligger lite lågt på banan. Då. Men jag hoppas inte det blir så mycket. Då kommer man ju bara flyga. Liksom, som typ knasen ligger man där på marken. Det kändes bra. Bra coachade Jocke faktiskt. Ja, hela vägen. Ja, det var coachande. Lite fegspel ändå. Ja, det var det. Inte så lite heller säkert vi har massa. Rutin innan match? Ja, den är lite udda faktiskt. Jag var tvungen att gå på toaletten 3 gånger. Så att alltid 5 minuter innan match då satt jag och klämde en kabel på toaletten liksom, och alla andra var ombytta klara innan jag kom ut. Ganska nervös innan matcher så att jag var ju tvungen att kasta på mig grejerna. För att hinna ut i isen. Och då var jag inte nervös. Man fick alltid julklappar av killarna. Köpte man till varandra. Jag fick alltid toalettpapper. Ja. Och måtta varje jul. Ja, det var ju. Ja. Det är en par 3 det här. Så leveransen på det här hålet är ju medium. Jocke Rask ligger nästan ute i skogen. Jag ligger lite kort om igen. Ganska okej slag. Jörgen till höger om green. Halvknixigt läge och så... Har vi Mats. Hallå Masken! Han är i bunkern där borta. Vi är vänster och vi är lång. Och vi är, det är alla fel man kan göra på ett slag, gjorde jag precis. Enda lösningen jag ser det är att slå en slice. Jag är väldigt, väldigt osäker på att jag kan det här slaget just nu. Det är min partner där. Så. Tack. Så ja, bra. Pelle, jag undrar en sak. När jag hade det där läget där nere, du kom springandes ner. Och sen sprang jag därifrån. Varför då? Ja, men det var lika roligt som det var tråkigt. Ja, det där är helt overkligt faktiskt. Ja, det var jävla chip. Jävlar, vilken tur du har. Jag mötte Erik Lind i semifinal i japanska mästerskapen. Och efter 3 set
fick man byta tröja om man ville, men jag ville aldrig byta tröja. Och då bytte han tröja, så han tog samma färg som jag hade. Då kom domaren till mig, du måste byta tröja. Och jag bara, vad fan, jag vill inte byta tröja, det gör jag aldrig. Fick jag byta, jag var ju tvungen. Så torskade jag då. Det är liksom bara, fan liksom. Ja. Jag hade den, så där var jag lite. Alltså, jag bytte aldrig tröja. Alltså. Det var nog ingen slump att det hände heller. Nej, det var nog inte det säkert. Det är inte, jag bara, fan, det är ju sådär man liksom. Nej. Jörgen, så här är du ju. Ja. Du är jävligt skön på många sätt. Ja. Men vi har ju lite peggrutin. Så finns det ju två olika alternativ kan man säga. Jag har en där man ställer upp sig och gör lite sådär. Och det ser nog ganska normalt ut. Ja. Sen finns det ju Jörgen-rutinen. Sätter sig så här och peggar. Ja, vilket som ser bäst ut. Och det kan man ju ha en omröstning om. Men jag tror nog att där vinner jag. Vad tror du? Jag vet inte fan ändå. Jag gillar min nigning där. Ja, du gör det. Ja, det är lite för att behålla värmen också. Är du med? Ja. Har du den? Så ja. Så ja, Jörgen. Nu är vi med. Bra. Ja, nu är det ju egentligen rätt enkelt. Det är jag och Pelle som puttar för varsin birdie på det här hålet. Ja, Jörgen är inte med. Det var ett tag sedan han försvann på det här hålet. Men han slog några gånger i alla fall. Okej, okay, Jörgen. Mm. Några snabba. Säger du pingis eller bordtennis? Pingis. Du är idag förbundskapten för bordtennislandslaget. Hur är det? Det är lite speciellt. Jag har ju haft tjänsten i typ ett halvår. Det är ett kul uppdrag. Jag har sett fram emot det länge. Va? Så att vi har ett OS som kommer också här förhoppningsvis. Då, så att det ska bli jättekul. Då är vi nu på hål nummer 16. Fem bollar var. Närmast hål. Det är laget får en extra poäng. Sen Jörgen, vore det kul att få ett poäng här någon gång. Eller hur? Ja, vi kör. Jag såg att det skulle vara svårt på det. Helt overkligt är det. Nu ska han börja sikta också. Ja. Två bollar va? Nej, nu ställer vi upp. Nej. Skulle aldrig siktat. Skulle aldrig siktat ju. Spara. Ja, oh, men det är svårt efter det där fantastiska det slaget du slog upp. Manskan. Ja, vad vi åstadkom var fantastiskt, vad jag åstadkom var katastrof. Men jag känner mig rätt nöjd ändå efter våra 10 bollar. Det är bra, är det 5 på grejen? Ja. Men vi hoppas ju på en annan utgång. Men ni är ju närmast. Jocke, sen du fick en puttlektion av mig förra året i Vibernäs. Hur tycker du att din puttning har utvecklats på riktigt? Ja, men det är lite bättre va? Ja, det kan man säga. Den gäller delning då på hålet, ja. Ja, och den är ju faktiskt ganska viktig dessutom. Ja. Så jävla bra är det! Där har vi den! Du visar lite där med det. Ja, tack. Det var ju starkt. Ja. Du som inte gjorde ett skit kan jag ta pinnen och jag tar den på varenda hål jag tagit pinnen. Vill du ha någon pingis själv idag? Vill folk utmana dig så fort du ser ett pingisbord? Ja, det är en del som vill utmana. Det är så. Hur står du idag? Okej, jag hänger med hyfsat, men det går lite snabbt idag. Men jag vet pingislunga. Ja, pingislunga. Nej, det är inte det. Det är ju farten nu, va? Det är det det handlar om. Jag läser spelet bra och sådär, men... Ja, du Pelle, man tappar fart när man blir äldre. Ja, det märker jag på dig. Ja. Du har tappat en del. Ändå är jag före. Hur känns det, Pelle? Det känns okej. Grabbarna här bredvid mig tycker inte hybrid är okej, men... Nej, jag måste säga att jag stöttar lite 110%. Ja, du gör det. Så, ja. Tack, Jörgen. Ja. Helt rätt. Masken är ute på lite sightseeing eller? Jag kan säga att han ser, det ser tungt ut från. Välkommen tillbaka, masken. Ja, den kommer ju inte det. Ett jävla bra försök. Det är viktigt att slå upp den här nära. Då kommer nämligen Pelle bli riktigt grinig. Det är största glädjen jag kan få ut av de här grejerna. Det är när han tappar det sådär. Synd att vi inte har en mikrofon på honom. Du snackar en massa skit där borta med. Det är ju det. Ja, alltså se den där minen på Pelle är helt underbar när han blir tyst, less och trött. Det är Pelles faktiskt bästa min. Så att, ja, jag är nöjd. Ja, det
Ja, tack. De borde ha tröttnat nu. Jag tror att Jörgen bör förstå det här med hotellet. Och Jocke, är det fjärde eller femte gången du kommer undan något så kopiöst? Sen hörde jag att du hade ett drygt snack innan ditt tredje slag också. Och leveransen var bra. Eller resultatet var ju bra. Slaget var ju kanske inte det roligaste. Men du gjorde par. Ja. Vi delar hålet. Och vi är två ner, du och jag och Jörgen, inför sista. Ja, så matchen är ju helt vidöppen. Ja, det lever jag. Vi måste ju bara vinna hålet. Ja. Så enkelt är det ju. Precis. Mm. Ja, Nasken. Hur ofta får du höra om 9 sekunders målen? Det är ganska ofta faktiskt. Finns medier brukar ringa oftast. Jag har till och med varit över i tv-shower i Finland och sen fick jag läsa någon rad på finska där. Jag fattade inte vad jag sa för någonting. Och så fick jag fråga vad jag sagt. Jag har bett finska folk om ursäkt för den skadade åsamkade oss 1986. Det var rätt roligt faktiskt. De glömmer inte det där, va? Nej, det gör de inte. Ja, nu är vi på 18:e hålet, en par femma. Men återigen, vi måste vinna detta hålet, Jörgen. Och vi laddade. Ja, det är vi. Upp till tänderna. Ja, den ligger bra där. Raske borta. Hans boll hittar vi inte. Jörgen är power på 2 och masken ligger perfekt på utslaget. Så liten fördel till dem ser ut som. Jag tänkte vara lite kaxig, men jag blir lite orolig för att min boll kan ha gått ner i det diket som ligger där. Och är det så är det ju inte alls bra. Han hörde vad jag sa där. Han är ganska glad. Pelle Sidike. Ja. Riktigt, riktigt bra slag. Ja, nu har jag bollen i fickan då. Den hittade det här vattenhindret som är 1 meter brett. Men jag droppar här då och slår mitt tredje. Lite kort. Men jag tror nu är okej. Du har rätt mycket spinnmask i slagen. Ja, jag vet det. Det är inte så stor brandrisk här nu. Nej. Man får spinna. Det är ju blött. De 3 bästa slagen levererar han på samma hål. Jag är så nöjd, det kanske ligger också. Han är så bra! Ja, det var lite action. Ja, ja, vilken var det lite action? Jo, det var lite fint. Det där var menade vi oss. Det där var menade vi. Ja, det var mycket menade. För där kan jag vingla. Alltså, det är helt omöjligt att göra något här. Men ja, jag får ju spela upp den på... Jag försöker spela upp den på grind. Det är ju ganska kul. Har du kunnat valla den i trädet? Ja, det kan man ju faktiskt försöka. Det är ändå jävla starkt att träffa trädet. Ja, det är bra TV ändå. Vad ska man säga? Det är ju vinna eller försvinna kan man inte säga. Men han måste sätta den där. Annars är matchen slut. Träffar han bara lite fel så är det kört. Jag måste ju slå till den, säger jag ju. Ah! Det var jättebra. Det var ett jättefint slag. Alltså, det är ju så här. När masken tar fram det här han har i sig. Då är det inte lätt att stå emot. Så att vi kan väl säga så här, spänningen är inte så där på topp. Nej. Men vi är nöjda med det. Vi är jättenöjda med det. Masken ska helt enkelt avsluta med en birdie för att verkligen liksom gnida in det där fina. Bra putt. Tack snälla. Grattis. Stort grattis. Ja, tack Jocke. Tack Per. Tack Jörgen. Tack Jim. Det här kommer göra... riktigt ont i min själ. Jag ska dela ut dem här. Alltså, jag vet inte om man delar ut såna här tröjor. Och då har vi den här klassiska prisutdelningen. Nej. Och detta är inga tröjor på namn, utan det här lägger man ju garderoben någonstans längst in bara. Men återigen då så står det ju, jag krossade Jörgen Persson och Edberg i golf. Så den är till dig då också, Rasken. Tack, Per. Tack. Den kommer på dansgolven sen när det blir dags. Kan hon komma dansa lite överallt? Ja, det kan det komma. Ja, ja, det är grymt. Jörgen, masken, tack snälla för att ni var med. Tack för att du var jättetrevligt. Och tack till ihop. Ja, och tack. Fantastisk tack. Bana. Ja, det var kul att spela. Och jag kan ju bara säga, vad synd att du tog parkbanan som man har spelat. Ja, jävligt lantigt. Det blev så, du ser, jag känner inte ett hål på det här. Ska jag vara med? Mm, det tror jag. Vad fula myllet.